Kein nästa då, årskostnaden i kronor för el i rikas lägenhet beräknas enligt formenda då. 980 adderar med 1,10 x där x är antal kilowattimme. Okej. Beräkna de värden som saknas i tabellen. Om vi har ju 980 adderar med 1,10 x multiplicerar med 1000. Så har vi 1100. Så har vi 1100. Nej, 980 först skriver vi. 980. Och där med 1100. Så har vi 08. 0. 2080 kronor. Och den andra, vi har 980. Adaramad 1,10 multiplicerar med 1500. Så vet vi att 1100 är för 1000. Det betyder 550 är 500. Så har vi 980 adaramad 1550 plus 1500. 650. Så har vi 0, sen 13, 16, 2600 kronor. Och den här nu då, 980, och därmed 1,10, och det betyder 3650. Jag måste använda min räknare nu. Jag orkar inte. Så har vi 1,1 multiplicerat med 3650. 4015. Så har 980. Där med 4015. Så det är 4995 kronor. Bestäm den fasta kostnaden i B. Fasta kostnaden är 980 kronor. Hur många kilowattimme eller timmar har Erika förbrukat då räkningen är på 3004? Så vi löser en ekvation som säger så här. 980 addera med 1,1 eller 1,10 multiplicera med x, det vet vi inte än, är lika med 3004. Så drar vi båda led med 980. Så har vi 1,10x är lika med 2024. Dividerar vi båda led med 1,10. Så får vi x är lika med 1840 kilowatt. Timme.